i skolan. Jag tycker att det är viktigt att man uppför sig. Sen tycker jag att det är viktigt att ha kul. Efter det tycker jag att det är viktigt att man gör matte. Dessutom är det viktigt att man kan simma. Till slut är det viktigt att vi jobbar.